Hej och välkomna till Solstaden med mig, Valifu och Putan och sex. Det är alltid så här. I alla fall. Idag ska vi köra med Desolate. Eller hur, min gode vän? Ja. Och jag har glömt lite vad som finns här. Vilka monster det finns. Okej, nu ser jag. Glöm inte att göra Discord. Länk i beskrivningen. Det är det faktiskt. Som jag lär mig. Bra idé. En bra idé, vad? Bra jobbat. Hittar du mig? Här var du intresserad av dig. Nej. Här har du varit. Här har jag faktiskt varit. Just det, kartan är väldigt stor också. Väldigt, väldigt stor. Dra till F8. Du måste höja nu. Just det, vi ska ju till Usch. Herregud, det är ju en björn. Det är björn. Det är björn. Du bara står där. Har du snigel med dig? Har du snigel? Kolla här, jag kan visa mina skills. Du ser till mina biceps, jag kan göra så här i luften så får du se. Så går de på dig, du bara nej. Alltså kan du... Jag tror du kan dra. Han kommer, ifall han, så fort han kommer loss kommer han ruscha mot mig. Du bara står där, va? Ja, där kommer han säkert loss. Okej, okay. Som sagt, jag har inte hittat ett enda vapen än. Nej. Ni går inte här. Åh, just det. Men du måste ändå åt det hållet, va? Nej. Nej. Nej, du ska dit. Vart? Kolla där uppe. Ja, just det. Det är pubkartan. Nej, inte bara pub. Det är open world-spel som brukar ha en sån karta. Okej. Pub. Nej. Pub är verkligen inte open world. Nej, men... Pub har det också. Tratt, alltså. Oh my god! Det är... Dodger. Och så var det en snubbe bakom också. Du jagar de några snubbar här. Det här börjar inte så bra. Just det, vi är i teatern. Nej, vad säger jag, bion typ. Och så är det en snubbe där också. Åh, nej. Har han en pistol? Nej. Har han yxa? Läs, jag kan inte springa mer. Köttkniv. Låten är ju nice. Sänker lite, gör vi. Trött alltså. Ja, han borde dött där. Han flydde. Okej. Jag behöver någonting. That can help us find a way out of here. Här då? Jag måste hitta delar. Ja, jag vill gärna ha ett vapen först. Där står Dodger. Herregud. Vi är i Chakrutka. Train station. Chak... Ej, jag tror att det finns en... Chaktjorskaya. Chak Norris. Nej. Winner. Försiktigt. Careful. Han har gått. Vänta, du kan tända ljuset där. Är det en så bra idé? Ja, det är det. Remember that you turn on your light with tea. Very good. Very good, my friend. Snälla, kom inte. Ja! Oh, yes! Get over here, job. Hej, hej. Mike. Eller jag slutar säga Mike. Hello, Stanislav. Sluta spela med Ettan. Ettan, Stanislav. Nej, du vågar inte hit.
Alltså du är så himla ful. Åh. Oh. Det tycker vi om. Det tycker vi faktiskt om. Gaslampa. Vänta, kan man göra allt med den? Putt. Ja just det, jag puttar bara din inventory. Jag har varit det i, ja. Men vi kan inte göra något med den. Alltså du är ju liten. Är jag liten? Skälloj. Jag vill ha ett bättre vapen. Har jag, han har en tårtspade. Fast de är väl inte bättre. Jag har glömt kontroller. Det var länge sedan jag spelade för mycket WoW sedan dess. Du vågar inte hela. Men varför du... Kan det sluta komma personer nu? Ej! God. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Vänta med vår first aidery. Vänta, vilken var... Inte den. Inte... Vi har... Ja, just det. Vi får spara våra grejer. Ja. Fast inte våra 105. Nej, skit i det, vi kör två. Så. 105 är bra. Att ha. Det var en påse där inne också. Nej, vad har vi här? En gammal radio. Nej, det är ingen radio, det är en sån här... Usch, vad äcklig musik. Det är en sån här, du vet, kling, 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 kling. Med ballerina. Men den var ändå väldigt äcklig. Och med den låten så får jag så här tanken på den här bebisen, du vet, som kom upp mitt framför oss. Ja. Åh, dockan. Ja, bebisdockan. Just det, vi... Jag gillar dem. Vi har salva. Herregud. Joint. Det står han där nere, va? Gilla, man måste ta en joint då, då för att inte bli som dem. Är det något som håller på att gå med kung? Kan vi böka från? Ska du bara stå där eller kan jag... Kan jag gilla mig här lite? Varför står bara fienderna still ibland? Vänta, jag glömde hur mycket de... Oj, ej! Det är ju ganska mycket. Vet du vad Brandy gör? Åh! Va? Vet du vad Brandy gör? Nej. Jag sa att du blir varm. Just det, man måste ju tänka på sånt också. Precis som någon star. Och andra spel. Nu ska du börja. Är det så här som i Villa Västern? Så här, båda står en halvtimme med pistolerna så här. Innan de ska fightas. Kan du bara dö? Saps i saliva. Det är bra. Jag måste healas. Det är en scrapbox. Gör den till scrap. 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 Det är en till scrapbox där borta. Jag vet. Alltså, jag vill göra något sånt här. Sånt här vill jag göra. Oj. Oj, tryck. Gaffeltråk, okej. Ja. Ja. Tryck tror jag är någon typ extra sak till vapnen. Ja, jag glömde att man kunde blocka. Vad är det där? Du får ont i magen. Ja, det där får du säga nu. Nej, jag känner... Just det, det är gorillan. Jag känner att det blir läskigt. Ah. Vad är det här? Du behöver i alla fall dra ner. Ja, ah. Där är fyren där vi blev såg den där dinosaurien. Ja. Ah. Gå ner. Jo, tack. Vi går ner då. Ja, men jag jobbar på att det är ganska långt. Nej, det är ganska långt. Det blir gorillan. Nej, det är väl ett skjutvapen. Det kommer aldrig då. Inte så som du beter dig. Okej. Åh nej, just det, det är den här med bossen. Åh, den var inte trevlig. Den var inte trevlig. Det var jag. Det var du faktiskt. Off cam alltså. Jag tror att vi har tagit ut alla förutom bossen, va? Gå inte in där. Det är farligt.
Man hör någon snarka. Vi ska... Är det någon där? Jag behöver liv. Annars kommer jag dö. Det är inte trevligt. Det där är inte liv. Noodles. Noodlar. Jättebra. Väldigt god. Vänta. Kan vi? Nej, vänta. Okej, ja. Equipment. Artifacts, backpack, armor, hat. What? Jo. Ja då. Inventory. Ja, vi kan lägga grejer där. Varför ska vi ha det där? Men det är typ, du vet, mått. Vad ska vi ha för skills då? Vad behöver man för den här? Nästa borde du nog ta den där fight-saken. Den här? Joggare. Det är inte snabbare tid för stamina att gå upp. Vad är det här? Tough guy! Oh, måste typ göra dem för att kunna få de andra. Ta den då. Så. Oh! Jag blev rädd för elden. Nu. Jag är som en grottmänniska. Jag beter dig som en. Ta herbsen då. Vilka herbs? Vad var de? Jag sprang förbi. Aha, här. Joint! Nice. Just det. Oh no. Det finns vatten där. Hinner jag. Det känns sneaky. Och ska du gå på en bakifrån? Ja. Du är lauden. Ris. Rice. Gud vad gött med ris. Det är inte snällt att skrämma oss sådär. Okej, jag ska vara precis här. Här är någon som har avlossat en massa skott. Ja, jag ska vara precis här. Ja, jag ska vara precis här. Men vad ska jag göra precis här då? Ska jag göra någonting här? Ska jag ha ett vapen? Ska jag skjuta dit? Vad ska jag göra här liksom? Oj, vad trevligt. Du ska hitta delar. Det var här vi dog senast. Det var det faktiskt. I videon alltså. Alltså, hur tål du Nixa i magen? Kan du fråga... Du, vill du dö eller? För jag har... Du kan också dö. Sluta andas mig i nacken. Förresten, varför har vi här ens? Okay. Varför? Den här är jätteonödig, den här korridoren. Ungefär som du då. Och den här med. Tyst. Den, oj. Den är också väldigt otrevlig. Nej, här är valarna. Oh. Och där går det något. Lå. Oj. Snälla, säg att det finns något här. Men snälla. Ja, en music box, det är en sån här. Kling, kling, klong, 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 klong. Vad har du rykt in i elden? Sådant. Inte ens så mycket. Var är det? Ska bara kolla här. Valar. Valar. Skaft. Oops. Jag är sur. Det borde du. Jag tyckte du konstig.
Det borde jag. Ja, det är helt fel håll. Om det är någonting som är säkert så är det att det borde vara så. En konstig men är. Den buggar fast. Fel. Nej, det var inget. Fel håll. Jag vet, men jag upp vet. Upp på berget. Okej. Nu. Jag har fortfarande mössan på mig. Det är större chans att göra noises. Förresten, jag tror att det finns såna här här. Repair workbench. Ja. Ja. Det gör vi. Hejsan, Mussepig. Haha, hallå. Okay. Ja. Nu är det bort. Pluto. Haha. Vad har vi här? Vodka. Oh yes. Very good with vodka. Garun. Ganon. Garun. Jaha. Alltså du ska till din dotsplats, annars kommer den försvinna. Ja, nej, jo, kanske, jag vet inte. Vad får det, tror det? Jag skiter i det. Ska jag inte dit? Jag vet, jag har läst på. På papper? Ja. Fast nej. På dator. Ja, på papper, på dator. PDF. Okej. Okay. Nu har jag fattat här precis. Det gör du inte alls. Nej, det gör jag faktiskt inte. Du vet inte vad mail är. PDF är in mail. Du vet inte vad PDF är. Oj! Oj! Jag sa att du... Va? Jag tycker de bara som har mail. Men snälla! Jag gillar att de har mailtuber. Eller mailbox. Brevlådor. Can I play? Vet du vad han sa? Kan ni sluta andas med i nacken annars? Can I play? Can I play? Ja, oh, den är fin. Let's do. Don't kill me, please. Please. Let me play. Okej. Okay. Jag tror att det får vara allt för idag. Det blev en kort video, men det gick inte så bra idag. Ja, Montus. Kill me. Ja. Så. Åh, kör jag kill you. Tack för att ni har kollat. Klart en tumme upp. Prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.